Jag har hört ett rykte att du håller på med en film om Brännvinskungen. Stämmer det ryktet? Jo, det stämmer ganska bra. Det stämmer helt till och med. Jo, en film om Osmannen till Absolut Vodka. Spännande. Kallar det här L. O. Smith. Är det någon som antecknar? Detta är mina memoarer. Detta är berättelsen om den lille filten Lars Olsson som sedermera skulle bli brännvinskungen med hela det svenska folket. Även fast mitt brännvin var det renaste av sitt slag som lyckat få vid denna tiden, så var det ändock ett orent brännvin. Det var fullt av orena alkoholer. Det var rena giftet. Det var här som jag skaffade mitt första kontor på Skeppsbron 32, en trappa upp. Och det blev sedermera även min bostad. Det var en ständig trafik med mina slupa och mängder av människor som skulle av och inköpa sitt brännvin på fabriken. Här ser vi en brännvinslup från Blekinge som just har gjort av med lasten av råbrännvin. Det var då jag blev brännvinskungen med hela svenska folket. När jag vann första brännvinskriget. Man insjuknade i delirium tremens. Alkoholismus kronikus och dog en alldeles för tidig död. Detta bekymrade mig oerhört. Det var ju arbetarna, mina stora kunder. Min stora kundgrupp. Det var dessa som hade byggt upp min förmögenhet. Välkommen in. Ni ska veta, i mitten av 1800-talet då uppskattade man att varje individ över 15 år drack i genomsnitt 2 liter brännvin i veckan. 2 liter! Av denna drycken som var icke särdeles ren. Det var på sin höjd kallrenat, dubbelrenat. Men alla dessa gifterna, alla dessa orena alkoholer kvarstod i drycken. Så man får väldigt illa. Man insjuknade i delirium tremens. Alkoholismus kronikus. Och gick en alldeles för tidig död till mötes. Detta bekymrade mig till en grad att jag kom att förlägga mycket av min fritid, ja, min knappa fritid, till att försöka finna någon bot på detta. Finna någon som har funnit en metod, funnit sättet att få fram ett rent brännvin. Asja är nort! Asja är nort!